Tjena alla boys och välkomna tillbaka till Sveriges väg till EM-guld. Och som ni ser på skärmen så har vi ändrat formation. Det var en av er som kommenterade en formation om vilka spelare vi skulle använda och fick hela 22 likes, vilket är en applåd. 22 likes på en kommentar, det är riktigt bra alltså. Men sen ser laget ut så: Isaksson, Wendt, Johansson och så Milosevic. Du ville att jag skulle ha Granqvist, men jag vet inte varför han inte finns med. Som ni ser, han finns inte med. Jag vet inte varför, men Milosevic i alla fall, Bengtsson, Pögerbacke, Wernbloom, Durmaz, Källström, Forsberg, Sengin och Ibrahimovic på topp. Ser bra ut faktiskt. Formationen ser bra ut, laget ser bra ut. Vi tog en vinst mot Italien med 3-1 om inte jag minns helt fel. Första matchen är mot Irland. Och det är vinst som gäller nu. Alltså det är vinst som gäller. Så kan vi smasha 200 likes den här videon också, så skulle det vara prima. Och Irland-Sverige igår 1-1. Jag tippade faktiskt att Irland skulle vinna 2-1. Jag trodde faktiskt inte Sverige skulle kunna ta poäng där, men med hjälp av ett självmål faktiskt så lyckades Sverige ändå få med sig ett poäng där. Men Sverige imponerade inte överhuvudtaget på mig, utan Irland tycker jag var mycket mycket bättre. Och Zlatan var blek, förutom assisten då, eller ja, målet om man säger så. Och nej, så Sverige får steppa upp alltså. Belgien så, måste jag säga, var skitdåliga mot Italien. Så Sverige kan faktiskt ta poäng mot Belgien, om jag ska vara helt ärlig. Så som de spelar mot Italien, så de är helt värdelösa. De Bruyne osynlig, Lukaku osynlig, backarna var skitdåliga alltså. Det var bara Courtois som var bra alltså. Men nu är fokus på Irlands matchen här i alla fall. Det ska inte bli någon 1-1, utan det är vinst som gäller boys. Så nu kör vi. Okej boys, Irland mot Sverige, borta plan om man ska säga så. Och ja, jag är fan taggad alltså. Jag är riktigt taggad. Den här serien verkade ganska populär på kanalen. Så jag hoppas verkligen det fortsätter att vara lika populär. Och jag hoppas också Zlatan liksom tänder till. För jag vet inte alltså. Han var lite osynlig förra gången. Han gjorde ett mål mot Italien, men han var lite osynlig faktiskt tycker jag. Så Zlatan, hoppas jag verkligen kan tända till lite. Visa vilken bra spelare han är nu. Kom igen då Zlatan, ut i Sengin. Jag vet inte varför jag säger Sengin. Sengin såklart. Han fintar en. Han fintar två. Han hittar Zlatan. Zlatan, ah, det är lite trångt där. Det var inte världens snällaste pass där utav mig där till Zlatan. Men det var bra gjort där av Sengin. Bra enmansshow, kom igen. Zlatan, han tappar bollen. Zlatan. Och så hittar han ut till Durmaz. Durmaz som finessar den, och det är mål! Det är Durmaz, han gör det. Det är 1-0 Sverige. Jajamensan. Bra passning av Zlatan här också. Han lyckades få fram lite Durmaz. Durmaz skär in lite smått där, finessar den och lyckas hitta nätet bakom målvakten. Fan vad bra Durmaz, riktigt bra. Åh, Isaksson! Bra Isaksson, vilken jävla räddning han lägger ut där alltså. Det där kunde blivit mål alltså. Det var ett riktigt jävla bra skott alltså. Jajajaj, nu är det farligt, men vänt, fixar det där elegant. Riktigt jävla elegant, och domaren blåser av för första halvlek. En riktigt bra halvlek faktiskt. Vi såg att Italien ledde mot Belgien med 1-0. Inga jättemycket, alltså det är jättemycket lägen, men ja, vi såg att Irland har 56 i bollen i norr, men jag tycker ändå vi spelar bra. Vi kommer göra så här att vi byter ut Zlatan mot Berg. Som sagt, han känns lite seg fortfarande. Sen kommer vi byta ut Forsberg, han har också känts lite seg. Vi sätter i Durmaz där, och sen sätter vi in Albin Ekdal istället för Källström. Så får vi se om vi kan få lite fart på mittfältet nu. Och Marcus Berg, målskytt förra videon, kan han göra mål nu också? Zlatan har en assist som sagt den här matchen, men tycker ändå att han kändes lite seg. Så vi bättre att vila upp honom till Belgien-matchen i så fall om han är seg. Kom igen nu. Oj, Sengin. Sengin har den. Han hittar Sebastian Larsson som tacklas, och det är straff. Han får med sig straff. Sebastian Larsson har mycket bra det här. Men det där är Sengins straff, om man ska säga så liksom. Mycket bra Emanskå och Sengin. Både de, Sengin och Durmaz, har gjort riktigt bra enmansshower alltså. Och Marcus Berg kommer komma här, han kommer banka in den i högra krysset. Pang säger det, och Marcus Berg i målskytt igen. Kunde varit Zlatan om vi skulle haft in honom, men nu är det Marcus Berg som har gjort sitt andra mål i landslagströjan.
iskall straff. 2-0 Sverige mot Irland. Och det här ska bli vinst alltså. Det här ska vi inte tappa boys. Utan nu fokuserar vi lite på defensiven. Ligger och liksom tar det lugnt. Inga hastiga tacklingar och så. Så får vi, så ska det här lösa sig alltså. Ekdal tar bollen där. Ajajajaj, nu kommer den. Bra räddning där av Milosevic tror jag. Vilken jävla nick alltså. Han räddade fan den där. Alltså det där kunde blivit mål. Ja, det är vinst alltså. Det är vinst. Det är riktigt bra spelat av Sverige alltså. Mycket, mycket bra spelat. Det kändes säkert. Kan vi göra trean också? Wernbloom kommer här och det är mål. Det är 3-0 till Sverige mot Irland. Wernbloom gör mål. Wernbloom sätter dit en väldigt bra, vilken löpning han drar, Wernbloom alltså. Och han lyckades krångla sig förbi 3 irländska spelare och sätta dit 3:an för Sverige. Det där är jäkligt viktigt för målskillnaden också. Sverige-Irland 3-0, domaren blåser av. Vilken jävla match alltså, vilken match. Och Italien krossade. De vinner över Belgien med 2-0. Så vi ligger på 6 poäng, Italien 3 och Belgien 3. Det där är riktigt jävla tajt alltså, riktigt tajt. Och om vi checkar lite på grupperna så ser vi att Tjeckien ligger etta i grupp A och Turkiet ligger 2. Jäkligt bra faktiskt. Jag sa, om ni minns, att Turkiet och England skulle gå vidare från den här gruppen. Ser det ut som att Turkiet har en chans att gå vidare. Tjeckien också faktiskt. Men England är där och snosar med 3 poäng. Så det kan vara som jag säger att Turkiet och England går vidare. Men jag vet inte, om England och Turkiet möts så är Tjeckien nästan klara faktiskt. Går vi till grupp B, Spanien, Portugal. Som jag sa skulle gå vidare, så den gruppen var ganska lätt. Tyskland och Ryssland ligger faktiskt 1 och 2 i grupp C. Frankrike petades ner till plats 3 och Polen floppar med 0 poäng. Och grupp D då, Sverige 1 och Italien 2 med 3 poäng och Belgien 3 med 3 poäng. Så om vi snabbspolar här till Belgiens matchen, så är det som sagt Belgien som ni hörde. Och Ibrahimovic är fullt laddad nu, han är full kondition, så han borde kunna prestera. Så vi får fan hoppas att Ibrahimovic vaknar till den här matchen. Annars vet jag inte om jag ska sätta in Ola Toivonen och testa honom lite. För Ibra och Iberg, ja, ingen av dem har liksom verkligen visat att de vill vara med i landslaget. Men yes, det kan ändras nu när Ibrahimovic ställs mot Belgien. Okej boys, nu kör vi. Belgien, som vi ser längst bort på plan, så är det massa Sverigeflaggor och banderoller. Och ni där hemma, hoppas jag håller på Sverige också, så vi har lite stöttning nu. För Belgien kommer bli en tuff match. Det kommer bli en riktigt tuff match alltså. Källström här med bollen. Han springer faktiskt bort från Fellaini, som inte gör så mycket motstånd faktiskt. Durmaz tappar bollen. Källström får tillbaka den. Vi hittar Zlatan där. Zlatan skottfintar Sete, men han kommer förbi Zlatan Ibrahimovic och tappar bollen där. Han vrider och vänder Dembele. Jag vet inte vart han ska. Isaksson med en räddning igen. Jag vitte alltså. Oh, Dembele fintar upp mig på läktarna. Alltså, jag hade ingen aning om vart han skulle någonstans. Han stod och vrid och vände och höll på massa gånger. Alltså, så det var svårt att läsa av Dembele där. Alltså, riktigt bra skott, men Isaksson visade att han är vaken fortfarande. Alltså. De sätter jäkligt hög press. Mittfältarna högt upp i plan. Det är bara backarna som är långt ner, vilket vi kanske kan använda oss av när Zlatan kommer fri. Och det är 1-0 Zlatan Ibrahimovic. Yes, det där är vad som händer när Belgien pressar som fan på Sverige. Och vi har Ibrahimovic på topp alltså. Det är det där som händer, exakt det där. Wernbloom tar tag i bollen, lägger en djupledsboll till Zlatan. Zlatan hittar luckan bakom Courtois och han sätter dit den. Det andra målet för Zlatan Ibrahimovic i den här tröjan, landslagströjan. Bra passning där av Wernbloom också. Han gör sitt andra poäng den här matchen, eller den här videon, vilket är jävligt bra. Han är defensiv mittfältare, har gjort 2 poäng, en assist, 1 mål. Så Wernbloom imponerar. Så Wernbloom har imponerat riktigt mycket den här videon. Och så Wernbloom. Och så har vi Sebastian Larsson här. Vi har med oss Zlatan. Vi har Marcus Berg längst bort där. Vi skickar in det till Zlatan och vilket mål! Zlatan Ibrahimovic gör sitt tredje mål. Han var ju tredje mål i svenska landslagströjan. Och vilket mål han gör! Flying!
ja, flying header, fan man nu kallar det, flygande holländaren, flygande svenskens, flygande superman, vad fan man nu kallar det. Vilket jävla mål! Zlatan Ibrahimovic. Åh nej, Nangolan får med den där. Alltså det är Johansson som har varit bra, men det är just det att det är hans pace som inte räcker till. Kolla på Hazard. Liksom, Johansson var där, men han hinner ändå inte liksom. Och Nangolan sätter dit nicken bakom Isaksson, som har gjort en väldigt bra agerande den här videon, trots allt. Så det är inga negativa vibbar på Isaksson, utan det där, ingenting han kan göra åt, utan bra Nikon Nangolan faktiskt. Riktigt bra Nikon Nangolan. Kom igen boys, de här 2 minuterna har gått. Så domaren, det är bara att sätta visselpipan i munnen och blåsa. Och det är exakt det han gör. Och Sverige tar full pott i den här gruppen. Matchen mot Belgien slutar 2-1. Zlatan Ibrahimovic med 2 mål. Vi ser att Italien beseglar Irland. Så det är Italien som kommer hänga med Sverige vidare från gruppen. Och vi ser att våra nästa motståndare är Spanien. Jävlar vilka motståndare. Vi ser att det är Spanien mot Sverige, Turkiet mot Italien, Tyskland mot England och Portugal mot Ryssland. Så ja, det är alltså, det är fan, jag ska se vilka, jag hade faktiskt rätt på Turkiet England, vilket var stolt. Och Portugal och Spanien, här hade jag inte rätt på Tyskland, Frankrike och inte här. Så jag hade ändå lite bra chansningar. Men som vi ser, Sverige mot Spanien, Turkiet mot Italien. Så om vi går vidare så kommer vi antagligen möta Italien igen eller Turkiet, Portugal, Ryssland, Tyskland och England. Tyskland och England kommer bli en jävla tuff match alltså. Vi kollar på veckans lag som vi gjorde förra gången innan vi avslutar videon. Och vi ser att Alexander Milosevic är där. Alexander Milosevic, en applåd. Vi har en svensk med i veckans lag, vilket är riktigt starkt. Dock inte Zlatan med där, men det gör ingenting, eftersom det var ändå han som gjorde att vi liksom tog oss igenom gruppen nu med Belgiens matcher. Så har ni gillat videon, glöm inte att smasha like-knappen. 200 likes som sagt, prima kött. Och är ni nya till kanalen, glöm inte att prenumerera också. Så ses vi i nästa video boys. Ha det jäkligt gött.